Hallå, hejsan och välkomna tillbaka till en ny video här på YouTube. Idag så spelar vi faktiskt Murder Mystery 2 här i Roblox. Det ser ut som att juluppdateringen fortfarande är kvar. Även fast att det är inne i januari, men det är ju alltid bra. Ska se om Yes. Verkar som att jullådan också finns kvar. Snart så börjar matchen helt enkelt. Loading map. Får vi se vad vi blir nu då. Och vi blev innocent. Nu måste jag i så fall undvika för att bli mördad. Jag ska undvika mördaren. Nu hörde jag någon bli dödad här bak i hörnet någonstans. Och det är den där personen jag. Ser inte så ljust ut faktiskt. Okej, men nu. Ja, det var sheriffen som dog. Okej. Jag lever fortfarande, turar. Jag ska försöka ta såna här snöpengar så mycket som jag kan faktiskt. Nu håller jag inte riktigt koll på vem som är mördaren här riktigt. Okej, det är hon ja. Det är hon. Jag ska se. Oh. För jag kan nämligen några gömställen här då. Så nu gömmer jag mig här i ett handfat. Ett väldigt djupt handfat är det. Och jag tror att när XP:n här uppe längst upp har gått till 900 någonting så har matchen slutat. Så det gäller nu bara att överleva helt enkelt. Men jag vill ju också ta pengarna här så jag kanske måste gå upp en snabbis och ta dem. Ja, jag får se. Och jag tror att jag hör mördaren springa runt också så jag ska se ifall att hon går förbi här då. Så kommer jag nog gå fram och ta pengarna och sen kanske gå tillbaka. Inte riktigt säker än. Men i alla fall nu när vi. Okej, nu skjuter sheriffen. Håller på. Ja, men i alla fall nu när vi sitter här och väntar på att matchen ska sluta så ta gärna och skriv vad ni skulle vilja se mig spela i kommande videos så får jag lite tips och sånt. Även så kommer jag få reda på vad ni vill att jag ska spela helt enkelt. Där är mördaren ja. Jag tror jag kommer klara mig. Jag är inte säker men. Yes! Victory! Härligt! Det verkade bara vara jag kvar och sheriffen och mördaren. Vilmsen 09099 var mördaren. Jag ska också kanske byta kniv här nu till. För yes, här är den. Min favoritkniv. Fade.
Nu såg jag inte riktigt vad det blev för mapp, men ja, det blir säkert någon bra bana ändå. Okej. Ja, det blev den här då. Okej. Det här är ju för övrigt ett ganska bra ställe. Om man går i hörnet här, men ja. Tror inte jag ska göra det faktiskt, för att det är en person här nu som kanske är mördaren, så jag ska nog undvika personerna lite. Där var mördaren som var sist. Hoppas inte den är igen bara. Tänk, där var en person. Tänk, där var det någon som dog, ja. Där var det någon som dog. Här har vi svenskar också. Tjena, tjena. Okej. Victory. Men jag tänkte ta och avsluta videon här, så om ni gillade det ni såg så kan ni likea videon och prenumerera, så hörs vi i nästa video. Så ja, hej då.